André Åström. Snyggt. Berggren. Bra. Anton, hur går det? Ja. Härligt. André, hur går det? Härligt. Härligt. Grymt då. Anton, fin svackelsving. Johansson. Snyggt. Tårta träff. Anton på två slag. Ta birdie putt. Anton, hur känns det då? Bra. Gör det. Ska du slå in den nu då? Ja. Snyggt. Hej då. Ja, André. André. Snyggt lag. Upp på tårtan, André. Där är... Där kommer Anton. Anton Johansson chippar in då. Och här kommer lyfteflagg då. Mr. André, puttningsmästaren. Bra putt. Oh, kopsnös André! Du kan lägga in André. Gå och lägga in här då. Putta igen. Här kommer Anton samtidigt. Vad ser jag? Mr. Anton. Oh, för bogey. André för bra. Och så Anton för dubbel bogey och två poäng. Snyggt, grabbar, snyggt. Bra jobbat. Lycka till resten av hålen. Nu är batterin slut.